Så vill jag presentera trädgård och uterum den 2 september. Jag har varit i Skåne och köpt lite nya växter också. Som jag håller på med nu. Dammen. Gången fram till garaget. Och här inne då är det verkligen praktfullt nu. Pelargoner i olika sorter. Och förstås en sån här blomma vill man ju ha på hösten. Ni vet säkert vad den heter. Fuxerna har kommit igen och tagit sig. Det här är en ny växt. Jag gillade de röda bladen. Och min fikus har verkligen vuxit, herregud. Vad ska jag göra med den i vinter? Och här är diverse färgprakt. Den röda här är en art av palettblad som vi kan se mer av där. Och sen den här arten. Där är buddan vid spegeldammen. Och sen en förtjusande ljusblå Sankt Pauli här. Och så soffan och fönstren in till vardagsrummet. Med en praktfull palettblad förstås. Vardagsrummet direkt in. Jag har försökt att få tag på en hibiskus. Men det finns inga affärer som verkar sälja hibiskus nu. Det är mest för våren tror jag.